Hej allesammans, idag så ska vi dyka in i Kaja Cosmetics igen. Och de har nämligen släppt Wake Me Up, heter den så. Det är en färgkorrigerande, ljusreflekterande underögonprodukt som ska göra så att du ser piggare ut. Och jag tror att den här produkten är otroligt lik den typen av produkt som Becca har varit en storsäljare i så många år. Så idag ska vi alltså testa den här. Jag har inte så mycket som öppnat kartongen, den har precis kommit här. Och jag tänker att vi helt enkelt river upp den och ser vad som gömmer sig. Allting som jag har köpt har jag köpt i två, med andra ord. Jag har köpt en till mig och en till er. Och hur ni vinner då de här två produkterna, för jag har köpt båda färgerna, det ser ni nere i beskrivningen. Oh, just det, jag har också köpt en sån här. Det här är Beach Lip Oil. Jag åker utomlands nästa vecka. Det kommer vloggar. Och den här är superbra som ett SPF med lite glans i. Så den har jag köpt till resan. Men nu hörni, ska vi se, jag ställer ner de andra här nere så länge. Jag har alltså, är det här två utav färgerna förresten? Ja, jag har alltså köpt light to medium och medium to deep. Och jag har slagit av lite naglar. It is what it is, men jag vill göra dem precis innan jag åker utomlands. Så de får vara lite ratchet till jag precis åker. Men det här är i alla fall Wake Me Up Cream från Kaja. Och den här produkten har ju då alltså tagit världen med storm. Det här måste vara en av deras mest populära släpp på tag. Och det är nog för att det är en sån här produkt som jag tror att väldigt många kommer att tycka om. Jag kommer att testa den här, visa hur jag tänker att man använder den här. Sen kommer jag också göra en liten jämförelse med Becca, deras Under Eye Brightening Corrector i Fair Light. Som ni också ser här, om ni ser att jag har använt massor och absolut älskar. Så det ska vi jämföra idag hörni, och se hur Kaja slår sig. Jag har alltså medium to deep och light to medium. Låt oss öppna dessa. Och hur man vinner sina egna då, det har jag skrivit i beskrivningen. It's not that deep, det är mest för att ge tillbaka på er som alltid tittar och lämnar en kommentar och så på mina YouTube-videor. Kartongerna, lika söta som alltid. Oh, färgen är inte så lik Becca. Jo, som jag trodde. Eller är den det? Vi ska se på mitt ansikte sen. Men vi har alltså light to medium och medium to deep. Och light är lite mer laxrosa och medium to deep är lite mer orange. Eller... inte riktigt orange, aprikos vill jag säga. Och nu då vill jag först börja med att vi ska ha en liten, för det första, snälla Kaja, kan ni sluta med de här jätteglansiga förpackningarna? Det här är tvärfint, men alltså jag får panik på att det är såna här, ni kommer se. Jag har alltså bara rört dem precis lite nu, men jag får full panne. Kom igen nu. Give it to me. Det är ingen fokus här inte. Det är ingen som bjuder oss på ett jävla fokusplutt idag inte. Snälla, nu så. Man får alltså de här, ni vet, fläckarna på förpackningarna som jag inte står ut med. Jag blir tokig. Okej. Vi ska börja med att ha en lektion. Hur väljer man en färgkorrigerare? För det är vad det här huvudsakligen är. Det är som sagt... du ska se pigg ut, fräsch ut, det ska vara lätt att använda. Lite på fingret, plupp, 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 och så är det färdigt. Och jag tror liksom inte riktigt att folk alltid har koll på det här med färgkorrigering. Färgkorrigering och hur man väljer det går egentligen inte att säga att det är en light to deep, eller medium med medium to deep. För det finns definitivt ljusare hudtoner som har en mer underton där man behöver slå bort med aprikos, och en del mörkare som behöver det rosa. Med det sagt så är det ett ganska bra sätt att gissa lite, för det är ofta så det är. Färger man ska neutralisera är alltså inte nödvändigtvis att gömma, utan att kamouflera. Ni ser här att jag är mörk så här. Och det är egentligen väldigt, väldigt simpelt. Du ska inte täcka, du ska inte lägga ett tjockt lager. Det är inte en concealer, det är alltså en färgkorrigerare. Det finns två stycken sätt som jag huvudsakligen tycker om att använda sån här produkt. En liten ren ögonskuggspensel som är fluffig för att få ett tunt lager, eller lilla fingret. Och nu då, vanligtvis använder jag fingrarna för att jag har naglar. Men nu då, när jag obviously inte har några fingrar. Jo, fingrar har jag, men jag har inga naglar på de här fingrarna. Så tänker jag att jag ska gå tillbaka till the basics och använda fingrarna. Och I'm excited about it. Jag är skittaggad på mig. Jag kommer visa hur båda ser ut på mig. Jag kommer faktiskt börja med den lite mörkare. Och så här ser den ut i burken. Jag kanske ska börja med att swatcha dem lite. Ska vi se. Jag börjar med... Ooh! Den var så krämig. Jag trodde inte att den skulle vara riktigt så krämig, utan mer av en... Ser ni? Jag trodde faktiskt att den skulle vara
Oj vad fin den här kommer vara. Jag känner det nu. Nu tar jag väldigt mycket på min hand för att ni ska se undertonerna på mitt finger. Jag tar ett gud vad kaotiskt det här blir. Jag har inga fler fingrar utan naglar. Jag ska bara ta bort det på det här fingret. Och sen så tar jag nummer 2. Också väldigt väldigt krämig och härlig. Det här är ju den typen av färg som jag tror att de flesta av oss känner igen när vi pratar och tittar på internet och sådär om en riktig färgkorrigering. Har man ja, jag vet inte hur jag ska förklara det här enklast för att ni ska förstå det utan att det blir för övergripande. Så jag tycker att vi kör kanske på det här light to medium, medium to dark. Med det sagt, om du upplever att du ser grå ut eller dassig ut utav den rosa, då tror jag att du skulle säga att det är fel underton för dig. Medan den här kommer ge betydligt mer värme, obviously, för att den har en färg i sig. De är jättefina och jag måste säga att konsistensen är otroligt härlig. Jag tror att det kommer vara väldigt, väldigt enkelt. Jag ska bara ta bort de här. Jag tror att det kommer vara väldigt, väldigt enkelt att jobba med. Så vi får hoppas på det. Skål! Ja, jag dricker fortfarande julmust, eller tråckamust i det här fallet. Det är bara januari, blir nu inte arga på mig. Och vi ska ju jämföra mot The Bestseller från Becca. Men nu kör vi. Jag tänker då visa, jag tänker ta 2 precis likadana penslar, om jag kan snurra fram det. Här har jag 2 stycken som är rena, som är samma fast en annan då. Det här är alltså Taper Blending E40 från Sigma. Det viktigaste tycker jag då, jag kommer använda fingrarna i kombination med en sån här liten pensel tror jag. Det är att det är en liten pensel för att ni vill bara färgkorrigera precis där mörkheten liksom ligger. Inte här liksom som man gör med concealer eller hit och dit, utan precis där mörkheten ligger. Så jag vill ha den precis samma. Jag kommer börja då med den lite mörkare. Jag duttar lite på penseln, det behövs liksom inte så mycket. Och sen börjar jag bara först med att dutta ut det. Och sen gör jag så här. Cirkulära rörelser. Givetvis måste man ju fjädra ut den lite grann in i... Oj, vad fin. Oj, vilken fin formula. Givetvis måste man ju dutta in lite grann i liksom de andra delar som inte har så mycket mörkhet. Jag tar jättelite till, ni får se här. För att annars så ser man ju vart gränsen går. Okej, personligen så tror jag att det är den här typen av ton som jag hade valt. Till mig själv. Och det är som sagt väldigt svårt beroende på vilken färg du har på dina underögon. Men kolla. Oj, oj, oj. Otroligt fin i konsistensen. Otroligt lätt att jobba med. Väldigt lik i Becca, skulle jag säga. Jag vill återigen poängtera att det här ska inte vara en täckande produkt. Med det sagt så vill man ju gärna kunna använda den på egen hand. Jag tror att jag kommer kunna använda den här på egen hand. Jag har en ren pensel nu och lite enklare. Alltså kolla bara konsistensen i den här burken. Ser ni? Jag ska se. Kolla. Riktigt ljuvlig konsistens. Jag kan berätta att den är väldigt väldigt lik Becca. Okej, nu har jag väldigt mycket produkt på den här. Jag drar av allting liksom. Det var bara för att jag skulle demonstrera. Den här kommer ju vara ännu bättre på mig. Det är alldeles för mycket produkt kan jag säga. Det här är verkligen en produkt som är less is more. Jag drar bara av lite här på en baby wipe. Det här som är här är mer än tillräckligt. Jag har också väldigt mycket rodnad på hela mina ögonlock. Och det är en rodnad och inte nödvändigtvis en mörka ringar. Men när jag använder färgkorrigera så här, då kan jag inte avsluta mitt på. Men återigen, om ni inte har mycket pigmentering på locken som jag har, utan mest här inne liksom, där det är tunnast, då hade jag använt det. Som alltid då, och jag kommer på att jag har ju varsitt finger här nu då. Jag tycker alltid om att smälta in den här i huden med värmen av dina fingrar. Det är verkligen lätt det bästa sättet, men som sagt, när man har lite längre naglar som jag vanligtvis har, och har då på några stycken här nu då. Så, ja. Den ljusa är jättefin, men jag har aldrig gillat riktigt, jag tycker inte att det ser så naturligt ut. Jag ska visa på baksidan. När jag får väldigt ljus här, om jag skulle ha gått ut idag utan något annat smink på ansiktet, solskydd som jag har på mig nu och inget annat, då skulle jag tycka att jag ser nästan tröttare ut för att jag bara har den här. Medan värmen ifrån den här gör att jag ser piggare ut, men inte som att jag är sminkad. Och det är en högst personlig åsikt. Ni kanske inte alls tycker med mig, tycker att det här ser mycket mycket fräschare ut. Jag tycker att jag ser tröttare ut, mina ögon ser mindre ut, medan den här ser piggare ut. Personlig preferens, min ideella färg skulle kanske vara om jag nu tog jättelite utav den här och liksom
blandade den här. Så tänk att den här peachiga här, och jag ska inte ta mer av den, att den peachiga hade varit lite ljusare, då tror jag att det hade varit min perfekta, liksom, nu pratar vi perfektion liksom. Då tänker jag kanske att jag hade gillat den allra bäst. Ni ser då direkt att jag blir såklart mycket, jag tar fingret och värmer upp det. Jag tycker såklart då att båda färgerna funkar för mig, om jag ska vara ärlig. Och båda får en liten olika grejer, men den absolut bästa matchen är när jag gör så här, att jag helt enkelt blandar dem. Och det har varit en liten struggle med Becka också. Jag skulle säga att de här färgerna är, jag har tyvärr inte den mörkare utav Beckas just nu, alltså medium deep grejen, utan jag har bara den ljusa som jag använder väldigt väldigt regelbundet. Som ni ser har jag gått igenom very much of this one, och det är inte ens speciellt länge sedan jag köpte den, kanske i slutet utav sommaren eller så. Älskar, alltså den nyburk då. Jag har använt originalet i många, många år. Så avgör själva vilken ni tycker har det bästa resultatet. Formulamässigt jättefin. Det jag kan säga direkt är att om ni ska använda den här på egen hand, det är absolut inte en crease-free formula. Det finns inte heller någonting som heter crease-free. Det är liksom återigen inte så jättemycket på Kaja, utan är det svårare rist. Det är en väldigt krämig, återfuktande produkt. Ju mer du använder, desto mer kommer den definitivt att se tung och kakig ut. Jag skulle säga att jag har tagit lite mycket här. Jag skulle inte personligen ha gått ut så, utan jag hade definitivt behövt att ta bort lite, och det kan man ju enklast göra genom att fjädra ut det lite så att man liksom får bort lite produkt. Med det sagt så tycker jag att det här resultatet är finare. Jag gillar värmen, men jag önskar att värmen i den här hade varit lite ljusare. Men jag vill som sagt jättegärna höra era tankar bakom den här. Jag kan dock med väldigt stor confident av en person och en makeupartist som har använt en sån här produkt i så många gånger på så många människor, att jag vet redan att jag gillar den här formulan. Riktigt trevlig formula. Jag hoppas att den är stabil nog, att den inte kommer separera eller sådär blir ful i potten. Det kan bara tiden avgöra. Men jag tycker definitivt att den här är fin. Och som sagt, jag vill jättegärna höra er åsikt i kommentarsfältet, vilken utav dem som ni tycker passar mig. Ser ni här, den lägger sig ganska mycket liksom i fina linjer. Så vill ni att den ska sitta liksom väldigt mycket, alltså väldigt väldigt bra utan att flytta sig, då behöver ni sätta den med puder, och då försvinner också tyvärr lysten i huden. It is what it is. Nu tar jag bort den här sidan, och sen så, och det gör jag bara med lite micellärvatten, och sen så ska jag jämföra den tillsammans med Becka. Jag vill börja med att säga att jag tror att jag betalade för den här sist cirka 315 kronor. Det här är alltså Beckas Under Eye Brightening Corrector, och det här är alltså i färgen Fairlight. Och Kaja Cosmetics då Wake Me Up Cream i Light to Medium, som jag har kvar på det här ögat, kostade 285 kronor. Så prisskillnaden inte tvär mycket. Vad är, hur mycket är det i dem ska ju också vara av relevans. Jag kan också säga det att Beckas är dock 4,5 gram och Kajas är 3 gram, så jag skulle säga att de kanske kostar lite, ungefär lika mycket. Becka kanske till och med är lite billigare, om jag ska vara ärlig. Nu då så ser ni redan då att jag kommer ta den här penseln igen här och bara, vad ska man säga, så ni får se den här fräscht på. Den här är supertrevlig. Jag skulle säga formulamässigt så är Kajas lite tunnare, lite mer rinnig. Svårt kanske för er att se, men så här såg den alltså ut. Här har jag nu då ingenting. Jag har bara tagit bort mitt micellärvatten, så jag har inte varit och tvättat ansiktet, så det kanske är något litet kvar här borta och så, men ni förstår nog preferensen. Nu kommer jag att ta pensel då och Beckas, som ni kanske ser i konsistensen då. Jag ska se om ni kan se igen. Det är det här med fokusen, hörni, det är inte lätt. Så är den här inte riktigt liksom lika kladdig, förstår ni, den följer inte med i burken så. Men det är en krämig formula. Och jag kan säga direkt nu att den största skillnaden i färgerna här, vi ska se här om ni kan se. Och det här kan ju vara en stor hit för mig då. Det här är alltså Becka och det här är alltså Kaja. Jag vet inte om ni ser det, men Beckan har bara en hint mer värme än vad Kaja har. Och för min personliga preferens, nu målade jag på min tråkamuste här, ser ni? Jag har gjort ett litet konstverk där nu med color correctern på den. Men den är lite varmare, och som ni då förstår, jag ska bara dra av lite på kanten, så gillar jag det lite, oj då, hur mycket det blir, jag drar av lite till, så gillar jag det lite mer. Jag skulle också direkt säga, som någon som har använt den här korrekten från Becka i 150 miljoner år typ, vi pratar brudar, vi pratar, jag kan inte förklara med ord hur mycket jag använt den här, så kan jag säga att Becka har betydligt mer täckning eller mer pigment i sin. Det gör också att man behöver ännu mindre produkt, och den är
alltså det är svårslaget, jag måste säga det. Att det är en svårslaget produkt. Det finns en anledning till varför det har varit den bästsäljande, går över till finet, bästsäljande färgkorrigeraren i så länge jag har varit intresserad utav smink, minst, med andra ord 10 plus år typ. Okej, kanske 8 plus år, men den måste nog vara i alla fall 10 år. Och ja, jag tänker att ni får avgöra själva. Tänk att den här har suttit lite grann på nu. Jag håller fortfarande på att jobba med bäckan. Går jättebra att skippa borststeget givetvis. Men där ser ni skillnaden och ni får själva avgöra. Men den stora skillnaden då skulle jag säga då på, oj nu är det fel färg. På, jag ska röra rätt på sida kanske. Bäcka på den här sidan, Kaja på den här sidan är. Kaja ser lite mer rosa. Den här är lite mer värme i Beckas. Beckas är lite mer högpigmenterad och lite torrare. Med det sagt så är den väldigt krämig. Vilken man gillar är högt personlig preferens. Men jag skulle ändå säga att jag tror att det här kommer bli en bästsäljare från Kaja Cosmetics, om jag ska vara helt ärlig. Otroligt fin i konsistensen, lätt att jobba med. Sitter fint på huden, ser inte ut att bli torr. Att den lägger sig lite grann i fina linjer. Det kommer också Becka att göra. Vill jag att den ska sitta hela dagen, så behöver jag sätta den lite grann. Dock har jag väldigt lite problem med creasing på Beckasidan. Så det är som sagt, återigen, högst individuellt vad du gillar. Tycker jag att det här är ett riktigt bra släpp ifrån Kaja Cosmetics. Det tycker jag. Jag tycker att de har gjort ett superfint jobb på en produkt som är otroligt efterlängtad. Ni som gillar no makeup makeup, vill att det ska gå fort, ni är trötta mammor, gymnaster, pappor, lärare, sjuksköterskor och bara vill se lite piggare, lite fräschare och lite snyggare helt enkelt, så tror jag verkligen att ni kommer tillgå om Kaja Cosmetics. Wake me up, hette den så? Oh my goodness, wake me up. Det var det. Skojsing, jag vill jättegärna höra alla era tankar redan för. Har ni testat den, let me know. Och sen så syns vi i en kommande video väldigt snart. Mwah!